Kan du förklara hur den här dealen med Vasalund ser ut? Det är då en deal som sträcker sig fram till sommarfönstret. Och då hade man ju valet att antingen gå på den här lånelistan som jag hade förra året. Där jag kan både spela med AIK och i Vasalund. Men vi har valt att gå på ett permanent låneavtal som det kallas fram till sommaren. För att då kan jag bli överskriven igen till AIK och vara med i Europaspelet ifall det behövs. Hur känns detta? Det känns absolut bra. Skönt att få lite matchtid. Som ung spelare så prioriteras det ganska högt, tror jag, bland alla. Så att komma förut var division 2 och nu spelar division 1 i Vasalund, det tror jag kan vara skitnyttigt. Känner du några som spelar i Vasalund då? Ja, det gör jag. Jag känner målvakten Rager som jag spelade med i AIK innan i U19. Och sen känner jag många andra. Många från Vasalund har varit över och tränat lite med oss här och där. Så att det finns en annan som man känner. Berätta om hur du kommer att träna framöver. Träningsupplägget är det Stam som håller i. Det lutar väl mot att jag nu i början kanske tränar lite mer med Vasalund än vad jag är med AIK. Mer för att komma in i laget inför säsongen och så. Men sen så ska det gå mer åt andra hållet så att jag tränar mer med AIK och sen med Vasalund inför match och sådär. Så att det blir en bra balans i båda lagen och sen spelar jag matcherna med Vasalund. Berätta lite hur det känns med målvaktsträningen som ändå har, jag ska inte säga att den är ny, men ni har ändå en form här med tre. Hur har målvaktsträningen i AIK varit för det senaste året? Det är alltså helt magiskt. Stam sa det från när han kom hit från början att han satte oss ner i ett grupprum med Budde Oskar och så sa han att han är lite annorlunda mot andra målvaktstränare. Att han vill känna efter en träning att man har gjort någonting. Att man har, det ska kännas både i kroppen och i huvudet att man ska vara trött efter träningen. Många målvaktsträningar handlar bara om, vi kallar det feel good träning. Du ska få enkla skott så att du känner att du är bekväm med bollen och sådär. Stämmer inte alls om, utan han kör med oss så att det är jobbigt. Och jag tror att jag har utvecklat mig fysiskt bra och det är någonting som jag får fortsätta utveckla. Vilket lag står du i om 4 år? Det är en bra fråga. Man kan väl drömma. Så att det är väl bara att jobba hårt varje dag och sen får man se vart det leder till. Om det är Premier League eller Allsvenskan, jag vet inte om det är upp till mig själv eller upp till andra. Men jag ska göra min del av det i alla fall. Så hoppas att det är någon stor klubb i alla fall. Finns det något favoritlag du har som du har följt sedan du var lite eller så i utlandet? Jag har alltid sagt Arsenal. Jag är ett Arsenal-fan och sen alltså spela för den klubben hade varit enormt stort. Så det är nog en dröm. Och sen, ja, Premier League är inte heller varit fel. Vilket lag det än blir så kan vi få möta Arsenal på Emirates Stadium och det är bara stort i sig. Så att Samuel's deal, I think it's a deal where it's very beneficial for Samuel. It's a deal where he'll get the opportunity to play week in, week out. And at the same time have the possibility to train with the first team here. So for Samuel it is a very, very good deal. Will you look for a third goalie or are you the third goalie? No, at this point right now I am the third goalie. I'm here just in case if anything were to happen. Knock on wood, hopefully nothing happens. But again, we go back to Samuel and I think it's a great opportunity for him to see and for us to see where he is. It's not an easy division. It's Division 1. They have goals. They have ambition. So it's a lot of pressure on Samuel in the sense of playing at a high level every week. What about, let's say something happens and AIK would need him back. Is that possible? At this point in time, no, until the window opens again. From my understanding, if he were to go on this thing called Lånelista, he would be able to come back at any time, but he wouldn't be eligible to play in Europe because he's on that list. When you're on a permanent deal, he comes back at the window, in the transfer window, and he is eligible to play in Europe. So for that reason, he's on the permanent deal. How do you feel about Samuel and his future? Samuel has enormous potential. He is he's very gifted at the age that he is. He's 18. He has a lot of good things, a lot of high potential, and in the general department of goalkeeping. It's just a matter of time of him expressing himself in the games. And you know, from my aspect of things as a goalkeeper coach, there's nothing, yes, he's very good in training, but the games are the most important things. And it's for him to show to himself that he can do it and to everyone around that he's able of performing at a high level.